Yeah.
2, va? 4-3. Nej, 4-3. Nej, 4-3. 4-3. Thank you.
Tanto no. Thank you.
Vi kommer tillbaka igen bara så. Thank you.
Thank you.
Bra spel, kom igen.
det är rakt och träff när vi kör. Kör lika. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Lycka till! Yeah!
Hey! Oh! Yeah!
Du!
Yeah.